EM-chatten presenteras av Bet365. Ja, hallå! Välkomna till EM-chatten denna midsommardag är det, va? Om jag inte minns helt fel, eller hur Makoto? Har du koll på midsommardagarna? Nej, jag har noll koll på vad som är midsommar. Jag är helt inne i EM-bubblan här. Landat i Köln precis under dagen. Riktigt spännande match ikväll mellan Belgien och Rumänien. Det märks på stan också. Det är rött och gult och sen lite svart och lite blått överallt faktiskt. Så att, verkligen EM-stämning här. Ja, hur har du det om vi börjar där? Jag har det bra. Jag har under inledande tiden av gruppspelet hängt med Leipzig på östra sidan där då. Nu har jag tagit mig över till västra sidan och Köln. Och det är en ganska häftig känsla när man kliver ut ur Hauptbahnhof där och bara ser den här stora katedralen, liksom Kölner Dom där. Otroligt mäktig faktiskt och ja, verkligen EM-stämning här också. Ja, vi har fått in en fråga från Nubbe och Sil som undrar vad liksom dina första intryck är av Köln. Ja, men det var just den där domen. Den är extremt stor. Alltså. Den är, man har ju sett bilder på den. Man har sett skotska fans stå i trappen och så vidare. Och sånt där. Men när man väl såg den där domen på riktigt så är den ju makalöst stor faktiskt. Väldigt trånga gator har vi noterat här också. Kan ju ha att göra med fullpackade av belgare och rumäner och annat. Men det är bra stämning, kul stämning, liksom spännande stämning tycker jag. Ja, NB undrar här, hur går det i kvällens match? Ja, Belgien måste ju vinna, så enkelt är det. Med tanke på förlusten i premiären, den måste match tidigt i turneringen för deras del. Rumänien kom in ett helt annat självförtroende. De motbevisade ju alla oss experter med sättet de hanterade matchen mot Ukraina. Har allt att vinna egentligen i den här matchen här med Belgien också. Så att, men Belgien ska ju vara det bättre laget. De måste se bättre ut än vad de gjorde mot Slovakien. Annars så kommer det här EM-äventyret att slut allt för tidigt för dem. Men utgångsskriftet får bli att Belgien faktiskt löser en trea här och att vi har helt öppet i den här gruppen inför sista omgången. Niklas undrar, vilka är dina topp tre favoritspelare i det här mästerskapet hittills? Ja, det var en otroligt bra fråga att försöka dra upp på rak arm här nu också. Alltså, någon man reagerade på, det var ju Arda Gülers första match där för Turkiet. Herregud vad bra han var. Verkar väl som att han är bänkad, rätta mig om jag har fel nu, mot Portugal, vilket jag absolut är anmärkningsvärt. Men hans insats, den tar ju med mig. Jag hade ju slängt upp Ricardo Calafiori här om det inte vore för att han blev lite blottad i det här mötet mot Spanien. På tal om Spanien, Nico Williams kan man ju absolut lyfta. Den där utköpsklausulen på en dryg halv miljard som man har, den framstår ju som ett fynd minst sagt med tanke på vilken extremt hög kvalitet han besitter. Det är väl några av spelarna som är värda att lyfta. Sen går det ju såklart att lyfta en veteran som alla vet håller en världsklassnivå också i form av Toni Kroos som har varit sig själv för Tyskland de två inledande matcherna och det räcker ganska långt. Det är väl vissa av namnen jag kommer på rak arm i alla fall som imponerat för mig. Vi har en fråga från Boris som undrar varför England är så dåliga. Ja, det är väl lätt att peka på att Gareth Southgate håller emot liksom all den kreativa kraft och så vidare som finns hos dem. Och det finns väl en viss del sanning i det. Det var ju nästan som man trodde att han skämtade när han drog upp att man sa att man inte hittat en ersättare för Calvin Phillips som man sa efter den här matchen mot Danmark. Det fick ju inte bara engelsmän utan alla som följer England att rasa mer eller mindre på ja, matchcoachningen, trupputtagningen och allt vad det är. Då är en Cole Palmer som sitter kvar på bänken som helst skulle kunna komma in och göra skillnad. Det är svårt att sätta fingret på. Sen är det ju så att det här är ett gruppspel. Det är nästan en bedrift för ett lag av Englands kaliber att faktiskt åka ur så här tidigt. Det kommer de inte göra heller. Så att det är senare det ska vara bra i turneringen. Jag är ganska lugn för Englands del här och nu med tanke på den extremt höga individuella kvalitet som finns i den truppen. Men så, som sagt, de känns ju lite låsta överlag. Och det är ju såklart oroväckande. Men det har ju varit sen tidigare alltid med Gareth Southgate att det blir en sån diskussion om han verkligen låter dem komma till sin fulla rätt eller inte som förbundskapten. Han har ju tagit dem ganska långt i turneringar, det har han. Men jag tycker att han är en skicklig förbundskapten på så vis. Men kritiken är förståelig efter de inledande omgångarna i alla fall. En fråga från TikTok. Vad säger ni om Olise till Bayern München? Olise till Bayern München är ju jättespännande såklart. Jag förstår ju bara vad Olise väljer att göra den flytten om det nu är han som har
har liksom valt. Det har ju varit mycket snack om Chelsea och Manchester United och så vidare, och att han väljer Bayern, det betyder att Bayern har skickat en signal om att han kommer ha en viktig roll där, och han fattar att den klubben han går till för att vinna titlar. Det är intressant att se hur de kommer matcha med andra franska yttrar de har i truppen. Jag tänker på Kingsley Coman givetvis då. Hur det här kommer påverka hans framtid, att en spelare som Olise ska in i det här. Serge Gnabry får man ju fundera över också lite, men för Bayern spelar såklart en jättefin värvning. Även den spelare vi inte får se här då i, under EM-slutspelet, i och med att Didier Deschamps inte valde ut honom i sin trupp. Det kommer till en fråga här om England. Vi tar den när vi ändå var inne på dem här precis innan. Från Jens som tycker kanske att England får lite väl hård kritik. Och är det så att journalister i regler är hårdare mot England än mot andra landslag? Ja, det räcker med att titta på vad de har för material. De har Harry Kane, Jude Bellingham, Phil Foden och Bukayo Saka som frontfyra. Såklart att man har en extremt hög kravbild på en sån offensiv. Och det blir ju så att när den här offensiven inte funkar, när de här spelarna inte ser ut som de är vana vid att se dem i sina klubblag, då kommer kritiken. Sen finns det ju få lag där folk kan svepas med åt andra hållet så fort, som i Englands fall heller. Så att om de vinner och ser jättebra ut i Danmark, ja, då är det football's coming home och hela biten. Och det har vi ju sett förut. Och såklart att det är med all rätt som det finns en extra hård kritik mot England, tycker jag, med tanke på materialet de har. Men såklart, det finns frågetecken kring försvaret, men överlag det är extremt bra fotbollsspelare som borde spela en bättre, roligare, mer progressiv fotboll än vad de gör. Och framförallt göra bättre resultat. Samtidigt, gruppspelet för ett land av Englands kaliber i ett mästerskap, det handlar bara om att ta sig vidare. Sen därefter så kan man börja bedöma om de faktiskt gör ett bra mästerskap eller inte. Att de tar till åttondelsfinal är liksom uppenbart så. Johan undrar om vi hade varit i EM, Sverige, gissar jag att han syftat på här då. Om inte Jan Andersson hade styrt skeppet, var väl lite misskött under hans sista år. Vad tror du? Ja, jag tycker väl att det var ganska överlag tuff kritik som Jan Andersson fick under de sista åren. Man glömmer lätt bort att det här var förbundskapten som faktiskt tog ett väldigt begränsat material till en VM-kvartsfinal som man gjorde 2018. Jag tycker problemet för svenska landslaget är att du har en avsaknad av en central linje. Du har inte riktigt hittat ett fungerande mittbackspar, du har inte en fungerande innermittfält, framförallt inte en sexa som kan liksom försvara backlinjen på ett vettigt sätt. Och det har varit svårt för Janne också under det där kvalet med tanke på skador och allt möjligt. Han inte fick chansen att sätta ihop sin trupp, och absolut har många argumenterat för att han borde tagit ut den spelaren. Men jag tror inte att det hjälpt så jättemycket om han haft en annan förbundskapten egentligen. Sen såklart att Sverige alltid ska ha som kravbild att ta sig till ett Europamästerskap. Det har man varit van vid att göra under väldigt många år. Det var lite misslyckande i sig. Men jag vet inte om det nödvändigtvis hade hjälpt av en annan förbundskapten. Vi får lite frågor om Hålands semester också från södra Europa. Det har bland annat kommit in en bild när han sitter på jetski, lite bilder från hans båtturer. Tror du att det kan bli för mycket av det goda, undrar man här? Och kommer liksom inte fallhöjden bli stor om man kommer liksom tillbaka i höst här och så är lite formsvag? Alltså jag tror inte det finns någon risk för en sån liksom maskinellt proff som Erling Braut Haaland är. Att han får avnjuta solen lite nu när han inte måste spela ett EM, det är väl bara skönt för honom. Så jag är inte dugg orolig för att han ska komma tillbaka liksom lönnfet till samlingen med Manchester City. Jag känns inte riktigt som han har liksom den kapaciteten så att säga. Jag tror att han har det kul med gutterna, liksom, med Erik Botheim och gänget, och passa på att njuta och koppla av med tanke på att han inte har ett EM att spela. Det tror jag smärtar för honom. Det smärtar ju för Norge såklart att inte vara där med tanke på spelarna de har. Så att då kan han åtminstone få njuta av lite sol och bad om han ändå inte ska få spela ett EM, det kan vi känna. Ja, Fräs undrar här, tror du verkligen att han njuter? Eller är det så att han sitter och är lite bitter för att han inte får spela EM? Såklart han är bitter, men vad finns det att göra åt det nu liksom, mitt under en EM-sommar som pågår? Det är ju svårt att göra någonting åt i efterhand, så att då är det bara att göra det bästa av situationen. Men såklart han hellre hade velat vara här i Köln och spela en match mot Rumänien eller vad som helst. Det är ju helt uppenbart. En fråga från TikTok. Kan Turkiet ta poäng idag?
Absolut, absolut. Jag var inte imponerad när jag såg av Portugal i premiären mot Tjeckien. Roberto Martinez som höll på med något jätteunderligt taktiskt experiment där han spelade Nuno Mendes i en trebackslinje med Cancelo framför till vänster och Rafaleão och bara alla som springer in i varandra och bara ändrade hela det här vinnande konceptet de hade i kvalet. Så att jag var väldigt skeptisk till det jag fick se av Portugal. Jag var desto mer positivt inställd till det jag fick se av Turkiet. Med den liksom anfallsuppsättning de har med offensiva spelare som är otroligt spännande. Inte bara Arda Güler vi pratar Örkul Kökçi, vi pratar Yılmaz, Yıldız, alla möjliga spelare som är väldigt spännande i det här laget. Och det är ju en dark horse för många av en anledning. Givetvis kan de ta poäng i Portugal. Jag ser det absolut. Jag skulle inte bli förvånad om det löser det i alla fall. Ja, Macke undrar, tror du Giri sätter en raket idag också framför ögonen på Ronaldo? Nu hörs det väldigt mycket bakom. Belgisk supportersamling som har tagit paus här mitt utanför bageriet här med tuter och allt möjligt. Några av den där Tintin-dräkten, vilket man gillar, den här ljusblåa. Det låter fantastiskt. Frågan var, tror du Gulli sätter en raket idag också framför ögonen på Ronaldo? Det verkar väl som att han är bänkad, Gulli. Vilket väl är ett problem. Kanske se en av belgarna här mitt emot mig. Ska vi se. Som sagt, det är fett här. Inte helt lätt att ha en EM-chatt i det där. Nej, men alltså, det är inte så lätt att hitta en tom uteservering med lite lugn, kan jag säga. För den jag tänkte var helt överfylld när jag skulle gå till den. Och nu sitter jag här med massa väldigt färgglada belgare. Så kan det gå. Verkligen. Det är en fråga från YouTube här. Vad tycker Makoto om det tyska köket? Tyska köket är helt underbart. Jag är otroligt svag för snittlar i allmänhet. Och det har blivit väldigt mycket schnitzel, kan jag säga. Olika varianter av det givetvis. Jag är inte den typen som tycker att nej, men det funkar, du måste ju ha någon form av sås till. Nej, det måste du inte. Om det är en bra schnitzel, då räcker det med lite liksom potatissallad, citron och så vidare. Så är man hemma. Sen såklart, det är otroligt gott med att käka bratwurst med sauerkraut och potatis och allt vad det är. Otroligt trevlig mat, tycker jag. En till fråga från TikTok. Vem blir EMs bästa målgörare och vilket lag vinner EM? Självmålen ligger bra till, va? Ja, visst är det så. Men ja, de leder ju ganska överlägset där. Mikael Tadze gjorde ju sitt andra för turneringen, om jag inte minns fel, här för Georgien. Nu tror inte jag att men det beror helt på vilka lag som går långt. Om England går långt, så klart Harry Kane kommer ligga bra till. Om Portugal går långt, så klart Cristiano Ronaldo skulle kunna ligga bra till också. Men det beror på vilka som går vidare i turneringen, så att säga. Spanien imponerat allra mest hittills. Så, vi får väl se. Jag har svårt att titta på någon skytteliga vinnare här och nu i alla fall. Vilka håller du som favoriter i hela mästerskapet då? Jag höll ju Frankrike inför. Jag tycker väl att Frankrike fortfarande ändå får liksom anses vara det till viss del. Sen är ju det lag som imponerat allra mest är ju Spanien. Ett Spanien som jag var otroligt skeptisk till inför. För att jag inte litar riktigt på Luis de la Fuente. Men jag får in fråga här också. Hur mår personen som tutar? Han tycker det är jättekul, för han fattar väl att du gör någon form av tv här. Nu dök upp en belgare här. Ja, där ser vi vad tuta kommer ifrån i alla fall. Okay. Ja, Makoto, vi kanske får... Undrar om du kommer komma härifrån sen. Du får jobba på att trycka bort belgare. Runt med här, vet du, så att det var det här. Det får det bli när man ska ha miljö till synken, så att säga. Ja, men precis. Vi får hela upplevelsen här i alla fall. Det kan vi inte klaga på. Det är precis så här det känns. Nu vill jag ge mig någonting. Jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Fråga från TikTok. Borde Palmer få mer speltid?
Ja, det kan man väl direkt säga, eller åtminstone komma in i matcher i slutet av dem. Han har inte fått någon speltid där hittills, men samtidigt, vem ska han peta i en startelva liksom? Alltså alla de offensiva positionerna har ju världsstjärnor, de har en otrolig bredd på den offensiva sidan. Jag tänkte att det ska ingen starta, men jag tycker att när spelet inte funkar, då borde man ändå liksom fundera på att kanske ge honom lite mer speltid. Men starta, nej, det blir nog svårt. Jag tror att vi får lämna dig här, för det känns som att de vill fortsätta festa. Ja, de vill festa rejält här, säkert. De är taggade trots premiärförlusten. Det är ingen snack om den saken i alla fall. Nej, verkligen. Det känns ju som att det finns ett rejält revanschsug hos belgarna. Onekligen så. Nu har den tillsatt så här bredvid mig. Om du ska tippa matchen då, det sista vi gör. Jag säger väl att Belgien ändå får en revansch, vinner med 2-0. Lukaku får någon form av revansch också på de där offside-målen. Och att det blir helt öppet inför returen. Det är väl mitt tips i alla fall. Tack så jättemycket, Makoto. Ta hand om dig där nere. Fixa ett par öronproppar eller någonting, så hörs vi vidare. Belgarna hälsar och tack så mycket. Och tack alla ni som har tittat på den här väldigt högljudda chatten. Vi är tillbaka med fler chattar från det här mästerskapet. EM-chatten presenteras av Bet365.